I den här genomgången ska vi göra uppgift med räknare. Vid riksdagsvalet år 2010 fick Miljöpartiet, då förkortade jag det M, 25 platser fick de. Och Kristdemokraterna, förkortade jag K, fick 19 platser. Av totalt var det 349 platser. Och då så ska vi räkna ut hur många procent fler platser fick Miljöpartiet jämfört med Kristdemokraterna. Och då ska vi använda skillnaden dividerat med det vi jämför med. Det vi jämför med. Så den här ska vi utnyttja nu. Så den här är bra, då får vi fram detta. Skillnaden får vi genom att ha då 25 minus 19 dividerat med det vi jämför med. Det här är A-uppgiften vi gör och nu jämför vi med Kristdemokraterna. Och Kristdemokraterna har vi ju här, det är ju 19. Och 25 minus 19, det är ju 6 dividerat med 19. Och detta är ungefär 0,32, det vill säga 32%. I B-uppgiften sen, då står det att vi ska räkna ut hur många procent färre platser fick Kristdemokraterna jämfört med Miljöpartiet nu. Så nu ska vi jämföra med Miljöpartiet. Och skillnaden, det har vi ju räknat ut, ja, men vi skriver 25 minus 19 dividerat, men nu ska vi jämföra med Miljöpartiet, det vill säga dividerat med 25. Så då får vi 6 dividerat med 25. Och detta är ungefär, eller det är exakt 0,24. Och i procentform blir ju det 24%. Så Miljöpartiet fick 32% fler platser och Kristdemokraterna fick 24% färre platser.